Och nu har vår reporter Mia Sundberg hittat något intressant. Ja, nu står vi här ute i skogen och vi letar efter det här flygplansvraket. Och vi får se om vi hittar det eller inte. Vi återkommer om vi hittar det. Eller om vi har misslyckats med vårt uppdrag. Ja, då har jag vår navigatör, Sixten Bud här. Hur långt tror du vi har kvar på ett ungefär? Max 500 meter, så inte så jättelångt kvar. Om jag ska ha då. Men har du varit vid det här innan eller? Nej, men jag har varit på lite andra spännande ställen. Okej, tack så mycket för det. Ja, nu har vi äntligen hittat till det här flygplansvraket och det var 1972 som det här störtade här då och det tog över en månad att hitta det här flygplanet och så då kom det från Edsbyn flygklubb och så ligger det då här och man ser ganska tydligt typ att där borta är baken och så liksom fram här så. Ja, då när vi står här, då får vi tre frågor som vi vill ha lite svar på. Om ni kan. Men då om ni får något svar på det så får ni gärna höra av er till nyhetsredaktionen. Och fråga ett var, hur såg planet ut innan det startade? Fråga två, varför har de inte tagit bort allt skrot? Och fråga till, hur kunde det starta? Nedslagsplatsen ligger mellan Vansbro och Gesunda. Om man vill besöka vraket åker man bil till vändplanen och sedan går 500 meter in i skogen. Här ser ni modellen av planet. Denna nyhetsartikel fanns att läsa när planet hittades. Dagens utflykt mot Fägelberg. Hit ska man åka på stenarna i vattnet. Det är en liten å som har forsande vatten. Fägelberg ligger vid Mångberg. Tack för att ni har tittat och så önskar vi alla på redaktionen en fortsatt trevlig kväll.